jävla idiot och sådär. Fan, jävla gay. Hur gay kunde jag vara? I see your red door. I want it painted black. No colors anymore. I want them to turn black. Tror du att det är någon skillnad på tjejerna och killarnas sugarförmåga? Dressed in their summer clothes. I have to turn my head into my dark. Tror du att killar är bättre på att suga kuk? I see.